Nu ska ni få höra en singel. Jag kommer att behöva lite rusringar, lite ekigt här inne, men ni kanske kan... Ja, men ni kan klappa lite. Ni kan väl hjälpa till att klappa lite. När jag klappar, då ska ni klappa likadant som mig. Om ni därefter vill fortsätta klappa på egen hand, då kan ni hålla er till liksom en, två, fyra. En, två, tre, fyra. Ni fattar. Charlotte, om du är här så kan du leda gruppen. Ni kan klappa lite, så jag vill klappa så här, men ni klappa så högt. Ni får hemskt gärna hjälpa till med beatet. Det saknas lite grann en trummis på den här låten. Men här får ni special version för folkopera. Vad kul att ni är här och vi sitter. What you do, tell me. I'm back on the street again.